Nein, das ist gerade da gekommen ist noch. Da fällt die Batterie. Ja, nu ska du fast. Nej, kom ihåg hur du började. Det är sinne. Ja, det var spännande. Så. Mm. Kom, nu ska jag praktisera. Oj. La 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 la. Skicka upp den där. Stänger vi här. Då stänger vi. Finns ladd. Nu ska jag klä upp den här sidan. Var du hyr nu uppe i hissan där? Det är tre personer. Jaha, han är svag igen. Vänta, ska jag knappa den här sånt här? Det vajrar. Det är en fiskelina. Åh, nu kan jag peta på den. Bara klump. Det gör en grej. Kolla vaggen. Det är en sladd. Här är det knappsatsen. Jag petade. Hur plats hit den är? Anders, skicka dit. Skicka hit hissen. Ja, nu skickar hit oss. Vi ska se hissen plats. Det låter i maskinrum. Kolla här. Vajer. Men titta, här kan man gå på taket. En grej. Vänta lite. Jag ska skita ner. Ja.
maskinrum. Maskinrum. Maskinrum är uppe. Det här var det här för någonting. Det är Victor alltså. En titt. Vad högt det. Och vikten ner. Ja. Hitten och kul upp, förstår du? Ja. Det är mot vikten. Utan den här vikten, fungerar det. Vad heter rasa? Knappen. Ja. Hej då, Isen. Det låter maskinrummet, hör jag. Nu kommer en motvind. Så. Thank you.
lust til. Det er sånn larm. Det var noe. Det er så fint det. Det er sånn den hvite døren der. Ja. Det er sånn lust til. Vil du gå opp og tippe igjen og trykke av på hissen? Ja, en gang.